da. Var på dejt med den damen. Måndag var jag köpt med en ny traktor. En helt ny jonde. Det är det. Hon var fin. Långt blont hår och ögon nydlig grön. Grön och fin hela vägen. Och med stora vindus som är så gott trämt var och med den stussa lite när jag såg läsapparaten. Tyckte det var lite spiken. Vinkel vill inte jag säga nej. Mer naturlig skönt ditt nå Sälgarn. Tyckte det var mer än bra nog det mitt brukte lång tid på att skönna att hon mått bli miljoner. Nej, det gick jag men det kostar. Kan det kosta vill så får på en restaurang ut på åkern Barste. Jag måtte jo få testa utstyret. Styret var det nog inne på där ja. För på nabobordet var det sällskapet. Jag köpte den då. Skröt sånt av maskinen. Att allt måtte jo testosteronet pumpa gott i kroppen då. Vi gick ut arm i armen bak fastet på plogen så jag fick plöj. Då var det lätt kunne ha gjort. Rätt eller? Fin. Både foran och bak. Hon har så nydlig kurvekjøring och skråkjøring var inte något problem där. Det har varit långa, rätte, fina fura har brukt den att stå på unge mens vi väntar på drosjen för att berga unna det värsta. Regnade med det gick dubbelt så fort som med den gamla dagar kunde drosjechauffören fortælle mig om. Men han tyckte vi såg ut som ett fint par. Parkert om sidor efter att ha harva och övernattningsbesök tog han mot, vet du. Vakna med i smila gott när det kikat på gården idag ja. Och så kvar fin och rent. Urskilje var väl kanske ingen till oss där vi låg. Flintjoton, för jag la mig igår kan traktorn. Skönt, jag har fått snöre i bunn. Bunnsolide traktorer dem själv på fälleskjöp. Köpt nå fin förlovelsesring. Ringt åt nabon. Hen tyckte jag har varit i hall. Heldigvis så sa han och ja då, när det är fri. Fri mig helt från tanken. In och med jag fyrre på AK. Åt nästan hela tiden. Alldär rolig. Olegan fick inte nära på mig traktor. Torsatt att hoppa och finna så bra damer för inne. Anna traktorsort ska jag alldär ha i hus. Husker inte helst kallast det var för inne mötte drömmen. Men en ting är säkert. Nu är vi lycklig i lag.